Maria Fägersten, Socialdemokraterna, ordförande i Grund- och förskolenämnden. Vid Grund- och förskolenämndens senaste sammanträde var ett av ärendena en delårsrapport. Som nämndordförande så har du naturligtvis ett mycket stort inflytande över vad som släpps fram i nämnden och hur det framställs. Den rapport som kom upp var en 44 sidor lång skönmålning av verksamheten. Det är glädjande att det händer positiva saker i våra skolor och förskolor, men det kanske naturligtvis inte är en heltäckande bild. Exempelvis nämns inte den genomlysning av nämnden som gjorts av extern part och alla de problem som påpekades där. Utelämnas en så pass viktig del i en rapport uppkommer onekligen frågan om det finns annat som inte heller fanns med men som absolut borde göra det. Är det möjligen så, Maria Fägersten, Socialdemokraterna, ordförande i Grund- och förskolenämnden? I den delårsrapport som har presenterats för nämnden så beskriver man mycket riktigt de verksamheter som pågår inom Grund- och förskolenämnden. Jag tror att det är viktigt att man lyfter fram det arbete som görs på olika områden. Jag är tacksam för att den faktiskt har utökats, att det får mer information i de här rapporterna än tidigare. Det du lyfter fram, att vi skulle ha tagit med det som finns i genomlysningen, ser inte jag som ett sätt hur vi ska hantera det ärendet. Jag ser det som väldigt viktigt att vi har lagt det uppdraget. Jag ser att vi har alla möjligheter nu att göra ett seriöst utvecklingsarbete för att utveckla arbetet genom hela organisationen. Men vi har fått det till oss, och därtill så behöver både kommunstyrelseförvaltningen och utbildningsförvaltningen se över hur man ska ta sig an det arbetet. Och jag tror inte att det hade varit förtjänstfullt på något sätt att skriva in någonting som en extern part har gjort i en genomlysning. Utan det är ju snarare det arbete vi har i vår egen kommun. Vad ska vi göra med det? Hur ska vi utveckla vårt arbete? Vilka utmaningar ser vi stämmer överens med den bild vi också har själva? Det är en extern genomlysning som vi behöver arbeta gemensamt kring för att i framtiden kunna ha ett bättre arbete. Jag håller inte med fullt ut. I den svenska demokratin så är ju transparens och offentlighetsprincipen väldigt viktiga. Alla medborgare ska ju kunna gå tillbaka till ett möte och se vad som har beslutats vid det mötet och vilka handlingar som låg till grund för de beslut som fattades. Jag föreslog att det här ärendet skulle återremitteras för att belysa även de här sakerna som lyfts upp i rapporten, som vi också jobbar med i nämnden. För att det är också någonting som behöver komma fram, att det här finns med, att det inte bara är guld och gröna skogar. Jag skulle vilja ge en mer nyanserad bild i rapporter som lyfts upp till nämnden. Det gick inte ni med på. Varför motsätter ni att ni från Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, Vänsterpartiet, att medborgarna ska få se saker så som de faktiskt är? Jag tror att just den här rapporten speglar exakt att vi vill ha ett transparent system där vi lyfter fram en rapport där vi alla har medverkat till att lyfta fram vad vi tror kan göra en utveckling av verksamheten. Allt är offentligt material, man kan ta del av det, och även den process som kommer att påbörjas och arbetas vidare med kommer vi att få ta del av i vår nämnd. Och jag utgår från att även utifrån att det här är lagt i kommunstyrelsen så kommer det att ges insyn även där. Jag tror att vi kommer få anledning att prata mer om den rapporten här i fullmäktige, i vår nämnd, och det är transparent. Jag tror att vi alla vill arbeta med det som lyftes fram och se vilka delar behöver vi lägga en extra prioritering kring. Så jag tror att vi är helt överens i den frågan, och jag ser inte att det finns anledning att lyfta fram att vi inte skulle vilja arbeta med de här sakerna. Utan det här har vi faktiskt beslutat om gemensamt. Att och vi ska där var det slut på den frågeställningen.